Välkommen igen Det här är mikrogram. Ska vi titta på potenser, det är bara den här inledningen på potenser egentligen. Så till exempel om du vill hänga med så går vi till sidan 43. 43 det. Så till exempel vi har tre upphöjt till 5. Det här betyder att vi har basen som är tre. Det här är vår bas. Det här kallas vi för exponent. Tillsammans de heter potens tal eller tal i potens form. Och då kan, läser man den här 3 upphöjt till 5, ser man. Okay. vad det innebär, det innebär att vi har upprepande multiplikation. 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 Alltså fem gånger, vi multiplicerar samma tal. Det den det som är innebörden. Jag ska gå igenom några som ni kommer att stödja. Stötta menar Ni kommer att träffa dessa situationer när du löser uppgifterna. Till exempel vi har negativ 3 och 7 till 2. Det här betyder vi har 3 negativ 3 multiplicerar med negativ 3 har vi 9 här. Därför det är i parentes. Men det betyder, och fem, och utan parentes det betyder det bara att vi har negativ 3 multiplicerat med 3. Alltså den här upphöjt till 2 är bara för 3, inte med hela. Men här däremot på grund av parentesen, vi har 3 upphöjt till 2 hela. Så den här är negativt 9. Ser ni skillnaden hoppas jag. Om vi har heltal, det här är ju 3 och sen har vi 3 upphöjt till 1 kan man skriva på det sättet men ibland skriver man skriver inte ettan. Alla tal skriver man förutom när det är 1. Om du ser X där, det betyder X upphöjt till 1. Okej, okay. så om du är redo så går du till sidan vad blir det? 44 kanske, nej 43 och 44 tittar du på 1157 till 1162 och försöka att lösa dem. Vill du ha hjälp, du kan kontakta mig eller någon annan som du tycker att den personen kan matte eller din egen lärare om det inte är jag är din lärare. Okej, okay? och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra!